Ja, äntligen. Bind familjen. Hur känns det? Det känns bra. Det känns skönt att vara här. Jag har precis morsat lite på spelarna, lite kort. Det är många nya ansikten. Man känner igen dem bättre med hjälm och visir och tröja och skridskor än att få se dem i löparskor. Så det är ju det är mycket nytt att ta in såklart, men det känns kul. Ja, vad ska jag säga? Men först och främst så hoppar vi ju på fortsatt växande stöd såklart. Det är ju som sagt, den 12:e spelaren är ju väldigt känd i den här klubben. Och vi hoppas väl att den tar lika stora framsteg som de andra 15. Ja, men jag önskar dig lycka till i försäsongen och i framtiden. Tack att du är här. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej Joakim, välkommen till Hammarby Bandy. Hur känns det? Tack så mycket. Det känns jättebra. Jag har kommit in jättebra i gruppen och fått bra välkomnande. Så bara positivt. Snyggt, snyggt. Kan du berätta kortfattat lite om dig själv? Ja, Joakim Karlsson heter jag. Jag fyller 28 nu i höst. Så börjar bli till åren, om man får säga så. Uppvuxen i Kramfors, vid kusten. Så det är ett tips om ni ska ut och resa i sommar. Så ta en sväng förbi där. Vad gör jag mer? Jag läser på GH, masterprogrammet. Läste min kandidat i Östersund. Och sen hamnade jag här då via skolan. Mycket, mycket bra. Kan du säga några ord till supportrar från Söder? Ja. Jag hoppas alla kommer hit i vinter, såklart. Jag hoppas att mitt jobb har gett resultat och att det kommer att ha fart på grabbarna hela vintern. Mycket bra. Tack för idag. Tusen tack. Tack så mycket. Hej då.